11 20 ekvationen 5x minus 18 är lika med ax. Här är lösningen x är lika med 6. Vilket tal är a? Just när vi har x är lika med 6. Jag antar att det är sant, så vi måste sätta substituera den i x. Så 5 multiplicerar med 6 som är x minus 18. Lika med a multiplicerar med 6. Så kan man göra. Så har vi 30 minus 18. Subtraherar med 18 är lika med 6a. Har vi 12 är lika med 6a. Dividerar vi det med 6. Dividerar vi med 6. Så hittar vi a är lika med 2.